bakom startbilens vingar. Detta för lopp 2 som har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen är Axar och de är iväg. 3 Uptown Maradören mitt i banan. Invändigt 2 Stene Launcher. Utifrån provar 5 Charming Gal. Det finns även 7 St. Luther King. Det är invändigt tillsammans med 3 Uptown Maradören som tar sig till ledning. Dödspositionen till 5 Charming Gal. Följer i ledarryggen när det gör 2 Stene Launcher. Där bakom 6 Sebastian Son som andra ytter. Tredje ytter 7 St. Luther King. Lucka sedan ner till 8 Victober som har ett shots fired på utsidan. Denna duo avslutar fältet. 3 Uptown Maradören har annan ledningen före 5 Charming Gal. 500 meter klockas gör detta till 1.19,3. I ledarryggen är 2 Stene Launcher. Denna har 6 Sebastian Son på utsidan. Tredje ytter blir det för 7 St. Luther King. Där bakom invändigt avslutar 8 Victober som har ett shots fired på utsidan. Denna avslutar hela i andra spår. 3 Uptown Maradören fortsatt i ledning. 5 Charming Gal finns kvar på utsidan. Följer det bakom som andra ytter. 6 Sebastian Son. Invändigt läge fortsatt för 2 Stene Launcher som tredje på innen. Tredje ytter fortsatt för 7 St. Luther King. Där bakom 8 Victober. Ett shots fired avslutar som fjärde ytter. Ekipagen snart med varvet till mål. Varvet klockas 1.21,2 tillsammans med 3 Uptown Maradören. Via tredje spår då 6 Sebastiansson. Kvar i dödsposition 5 Charming Gal hittar tillbaka som andra ytter. Det gör 6 Sebastiansson. Invändigt läge fortsatt för 2 Stene Launcher i ledarryggen. Tredje ytter fortsatt för 7 St. Luther King. Där bakom i andra spår som fjärde ytter. Ett shots fired. 8 Victober är den som avslutar fältet. 3 Uptown Maradören pressar nu på utsidan. Det gör 5 Charming Gal. Följer det bakom. Det gör 6 Sebastiansson. Galopp längre ner. Ett shots fired. Grepp just nu lite sådant i andra spår för 5 Charming Gal. Via tredje spår 7 St. Luther King. Mellan nästar 6 Sebastiansson som befinner sig som andra ytter. I ledarryggen fortsatt 2 Stene Launcher. 5 Charming Gal har kopplat grepp om ledningen för invändiga 3 Uptown Maradören. Tar upp jakten via tredje spår. Gör 7 St. Luther King. Fastlås om andra ytter 6 Sebastiansson. 3 Uptown Maradören har däremot inte gett sig invändigt provat att komma tillbaka. 5 Charming Gal finns i andra spår via tredje spår 7 St. Luther King. Mellan nästar 6 Sebastiansson. Ekipagen nu vid upploppets början. Litet grepp för 5 Charming Gal. 7 St. Luther King provar via tredje spår. 3 Uptown Maradören provar att försvara sig invändigt. Men grepp just nu för 5 Charming Gal. Här kommer 7 St. Luther King längst ut i banan. 5 Charming Gal före 7 St. Luther King den sista biten. Vi har 5 eller 7 när målningen ska passeras. Detta är hårt i mål! Sten Johansson, tränad av Robert Willensson, ägd av P.O.M. Johansson och Robert Willensson. Uppfödare Lisa och Viktor AB Nackastrand. Segde den 19,5. 2 var nummer 7, St. Luther King och 3 nummer 3, Uptown Maradören. Segen här i lopp 2 går alltså till Charming Gal som tar jobbiga vägen till vinnarcirkeln. Detta genom positionen första häst i andra spår och det verkar inte vara några problem för Charming Gal som segrar. Ska vi ta lite prat med Madeleine Johansson också. Stort grattis! Tack så mycket! Vad kan du berätta om hästen, sjätte starten och till slut kom segern? Det är en jättefin häst men hon är grymt stänkrädd så därför ville jag köra i ledningen eller döden så idag ger henne chansen. Så att du kände att första häst i andra spår i så fall det var bra att slippa ryggen men hur kände du för att gå den tunga vägen? Ja, det spelar ingen roll, hon är stark. Fick hon visa idag också, vi säger stort grattis! Tack! Vi kör alltså lopp nummer 2, segern till Charming Gal, Madeleine Johansson.